Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag har nästan precis vaknat, så jag är ganska trött i mina ögon. Jag skulle ha gått upp tidigare. Jag har blivit väckt många gånger i natt. Troligtvis för att vi har haft dörren till sovrummet stängd. Och det tycker katterna inte om. Tydligen så kunde man inte gå in genom den andra dörren som var öppen. Men det är dags för lite frukost. Jag är hungrig. Jag har ju meal preppat. Så min frukost står ju redo här redan. Och ett ägg. Sminket är på, nu ska jag gå och välja kläderna som jag ska på mig idag. Så här har vi dagens kläder, alltså min lugg är hemsk. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den, men byxor från H&M, tröja från GKs. Jag tog bak det så här, vi får... Alltså, mitt hår, jag orkar inte. Det blir inte bra igår när jag städar håret. Vi har fått en leverans från Zooplus som jag tänkte att jag skulle öppna. Så här har vi innehållet. Man kan ju samla poäng varje gång man köper någonting. Så får man saker gratis. Så denna gången så blev det Dreamies och bajspåsar. Sen så köpte vi två förpackningar med kattsand. Och katterna vet ju att det här är till dem. Direkt, alltid på de här lådorna. Ska ni smaka då? Den här smaken har vi inte haft innan. Ni blir väldigt gärna. Men det var kycklingsmak. Inte dig? Inte Simon. Du får bara en. Ja. Jag tänkte faktiskt ta och svara på dagens fråga. Det är jättelänge sedan jag gjorde det, för jag har inte gjort så här direkta vloggar på ganska så länge. För vi har ju varit iväg på vår lilla semester. Sen så har jag varit på GK, så har färgat håret, sådana saker. Så då har det inte blivit dagens fråga, de bilsarna. Vad har du för planer i höst? Min höst kommer inte se ut som jag har tänkt mig att den skulle se ut. Jag skulle ju börja plugga. Men vad var det, typ 3 dagar innan skolstart så kände jag bara att nej, det här kommer inte bli bra. Alltså utbildning är verkligen någonting som jag jättegärna hade velat plugga. Jätteintressant, och jag tror att det hade passat mig jättebra. Men så som liksom jag mår just nu, så tror jag inte att jag hade klarat av det. Egentligen så hade jag inte tänkt göra det detta året, utan jag hade tänkt att jag skulle vänta 1 år till. Men sen så blev det lite så här. Det hände väldigt mycket på en och samma gång. Med mitt jobb och sen att jag slutade. Och då kände jag liksom att men då är jag tvungen att börja plugga liksom. För att jag har inget annat att göra. Och jag känner mig väldigt trött på jobb och jobbsökande. Väldigt många jobb som jag haft nu har liksom bara tagit så här första bästa. Och det har inte slutat bra, för att det har varit dåliga arbetsplatser, dåliga arbetsgivare. Och mycket saker som liksom har varit fel på arbetsplatserna. Och arbetsplatser som inte kanske uppskattar jättemycket när man påpekar att typ OB på en röd dag kanske man skulle ha. Man kanske inte skulle fuska med löner och grejer. Alltså jag kan inte bara så här luta mig tillbaka och se på när någon gör fel. Jag behöver säga till när jag tycker att det går fel till. Och
Det uppskattas inte på alla ställen. Och jag har ju verkligen haft världens otur med de senaste jobben jag har haft. Det har hänt så mycket skit, liksom jag har blivit trakasserad. Ja, alltså det är så mycket som har hänt. Det var ju liksom en stor anledning till att jag vill börja plugga. Det är för att jag är så trött på det här. Och när man väl har kommit in i en bana på jobb och vad man liksom har erfarenhet i, så är det lite svårt att ta sig därifrån. De flesta jobben som man söker, de vill ju att man har erfarenhet i det de söker efter liksom. Så det är lite svårt att byta bana och jag är väldigt trött på att jobba på lager och jobba i produktion. Just för att jag har blivit så jävla dåligt behandlad. Det sorgliga är ju att det ser ut så på de flesta arbetsplatser. Men jag bestämde liksom att jag ska inte börja plugga för att det känns inte rätt nu. Och jag tror inte att det kommer gå bra för mig. Och det var mycket så här jobbiga saker med själva pluggandet som blev för mycket för mig. Och sen så har jag bestämt för mig själv att jag kommer inte ta första bästa jobbet som erbjuds mig. Om det inte känns rätt så kommer det inte vara rätt. Jag vet det nu. Jag har upplevt det så många gånger. Och det är liksom, det kommer bara tillbaka och biter mig själv i röven. För nu sitter jag här med och jobbat i flera år och har inga referenser från den tiden. Och det är lite problematiskt när man söker jobb och jag försöker alltid vara ärlig på liksom arbetsintervjuer och berätta situationen. Men det är liksom så här som arbetsgivare, antingen kan man ju välja att tro på den här historien eller så kan man tro att jag är en dålig människa och jag bara hittar på. Alltså ni fattar, det är ju svårt och så här. Så hur det kommer se ut för mig liksom jobbmässigt och så här, det vet jag inte just nu. Vi firar ju 4 år nu i oktober. Så vi ska ju göra någonting kul då. Sjukt att det har gått så lång tid. Jag ska eventuellt börja på köksrenoveringen. Det beror lite på hur vår ekonomi kommer se ut. Jag har ju ganska mycket planerat för kanalen. För jag har ju planerat nu att jag kommer vara hemma. Eller då eventuellt jobba deltid. Och då kommer jag ha ju mycket tid över till att filma. Så det kommer bli massa vloggar och andra videos här på kanalen. Så det hoppas jag att ni kommer tycker om. Jag har ju lagt upp mitt schema som att det här liksom är mitt heltidsjobb nu. Så varje dag så antingen filmar jag en video och vloggar eller så gör jag någonting till Instagram. Så jag har ju verkligen någonting att göra varje dag och det känns bra. Så att jag inte bara så här chillar runt och inte gör någonting, för det tycker jag är tråkigt. Det är väl lite så planerna ser ut just nu. Sen så, ja, vi får se hur det går just nu så. Så vet jag inte. För typ första gången i mitt liv så har jag ändå en ganska positiv inställning till situationen. Och jag tror att det kommer lösa sig bra. Och jag känner att jag liksom, jag har lärt mig mycket och utvecklats mycket som person. Jag känner att jag typ så här vet vad jag ska försöka fokusera på för att må bättre. För nu när jag liksom har varit hemma och fått ta lite lugnt och sånt här, så har jag ändå kommit in i bra rutiner och jag gör mycket på en dag och jag är väldigt produktiv. Och jag mår mycket, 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 mycket bättre just nu än vad jag gjorde för 2-3 månader sedan. Hatade livet. Jag vet inte riktigt vad planerna är. Men vi får se hur det går med allting. Vet ni vad jag behöver göra nu? Jag behöver plantera om de här palettbladen. Som ni kan se så har de alltså blivit jättestora. Och jag har ändå klippt av toppen på de här två. Och den där lite mindre. Sen så har jag några små sticklingar här. De här röda. Som jag tänkte att jag ska plantera. För att de har stått här i vatten jättelänge nu. Sen så har jag tagit lite nya sticklingar på lite olika växter. Några är lite så här experiment och så. För att se om det funkar. Så här har jag laddat upp med jord. Lite krukor. Jag ska göra en egen kruka av den här. Och sen så har jag lite sån här perlit. Eller vad fan det heter. Och det har man i jorden för att den ska bli mer, inte så tätpackad. Så att det blir lite mer luftigt. Och det gillar växterna. Är det spännande, Emma? Jag tror hon vill in i sitt skåp. Så, ska du vara där inne? Har någon ställt en pajform där?
Vad fan. Hon älskar ju att sova här inne. Det var ganska hemskt, för häromdagen så hade jag glömt att jag hade släppt in henne. För att jag släppte in henne i skåpet när vi åt, och sen så åt vi ju. Och jag satte in disken och sånt här. Och då har jag satt in någonting i skåpet och stängt efter mig och inte tänkt på att Selma var där inne. Sen är ändå ett ganska bra tag efteråt, för hon har ju legat där inne och sovit. Så hör vi hur det låter. Och jag går ut och kollar här i köket. Och bara, vad fan, men här är ingen liksom. Så tänkte jag, ja men det är fåglarna där ute som låter. Sen hörde vi det igen. Och då när jag hörde det så kom jag tänka på, helvete, jag låste ju in Selma i skåpet. Så det var hon som försökte komma ut. För i förra lägenheten så vägde inte skåpsluckorna så mycket. Så då kunde hon öppna och stänga själv. Men dessa väger med, så att hon kan inte öppna dem själv. Så jag var faktiskt jättesyn om henne. Inlåst i ett köksskåp. Nu är här total kaos. Men de här stora är planterade i alla fall i varsin kruka. Sen här har vi de små sticklingarna som vi har satt. Så jag hoppas verkligen att de tar sig. För att det är jättefina färger på de här. Så jag skulle vilja ha en stor växt på dem. Jag hade väldigt dåligt med krukor. Jag har mest små krukor. Så nu har jag fått sno krukor från andra växter. Och sen är det en som inte får plats. Så de här två funkade ju. Men sen den här, ni kan se, den sticker liksom upp. Men ja, det var den enda jag kunde hitta. Så det behöver jag skriva upp min inköpslista. Större krukor. För det är det brist av. Nu tänkte jag att jag ska ta mig an här i vardagsrummet. För som ni ser så ligger det så här små skit överallt. Som förpackning till hörlurar. Jag vet inte ens vad. Här på bordet har vi en del av vår dammsugare. Hej, jag har fått något i ögat. Kan du kolla? Det är irriterat. Så de har fått ut i alla fall. Jag har hängt ut alla filtar och sånt på tork. På luftning. Men det jag tänkte är att jag ska först dammsuga hela soffan. Och sen så ska jag hälla ut bakpulver på hela soffan. För att det tar ju bort så här äcklig doft. Och sen så ska jag dammsuga soffan igen. So many years, too many tears on your pillow. On your pillow. Siri! Nej! Nej! Nej, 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 nej! Inte i soffan! Legist! Fan, jag har ju poppulver på hela bajsen. Nu ska ju detta få sitta på soffan lite. Och så ska jag försöka hålla misarna borta från soffan. Så de inte springer runt där. Siri, under tiden tycker jag att vi torkar av fönsterkarmen. För att jag ska faktiskt sätta palettbladen där. De ska få flytta från köket in i vardagsrummet. För här är också jättebra med solljus. Här är ju inte direkt solljus. Men det är ju liksom solljus in. Från morgon till kväll typ. Denna får bo här. Tips från coachen. Köp inte de här borden från Ikea. De är skitsnygga. Men de är så himla opraktiska. För att de går inte att hålla rena. Det blir liksom så här jättemycket märken på dem. Och alltså det kvittar vad man gör. Det går inte att få bort dem. Så de ser konstant skitiga ut. Även fast de inte är där. Nu är de ju skitiga. Det ser inte mycket bättre ut när man liksom har
städat av dem heller. Jag ska ta och starta robotdammsugaren nu och under tiden som den kör runt så ska jag dammsuga av bakpulvret från soffan. Starting to clean. Nu är det väldigt mycket ljud här. Det klipps gräsmatta där ute och jag har precis startat robotdammsugaren en andra gång för att våttorka golven. Men jag ska ta in filtar och kuddar i alla fall och försöka lägga lite fint i soffan. De har ju bara legat huller om buller nu så jag ska försöka få det lite fint. Jag satte borden här inne så att de inte skulle vara i vägen för dammsugaren. Sätta tillbaks. Det luktar så gott här nu efter att den våttorkade. Öppna här så katterna kan gå in och dricka. Detta var rätt tungt. Alltså ni ser så fort man liksom så här nuddar det så blir det såna fläckar som syns. Jag ska faktiskt ta och göra om lite på bordet. Jag är trött på det vi har där. Så jag ska försöka sätta lite andra grejer på och göra det lite trevligt. Så, tror jag ändå blir bra. Jag vill inte ha för mycket på bordet heller. Jag vill kunna ställa ner till glas och sånt också. Och jag brukar äta frukost här. Men ja, bara några böcker. Jag har ju haft såna här små värmeljus den här innan. Men jag har ju sett det att man kan sätta stora stearinljus i den. Så det testar jag nu. Och sen det här snäckljuset som jag har gjort. Om jag har lagt upp det på Instagram än. Så kommer jag länka videon till hur man gör snäckljuset. Annars får ni bara följa mig på Instagram så kommer det komma upp snart. Men om det finns kommer jag länka det. Och sen så satte jag ett annat doftljus där. Jag tänkte det är bra att ha mycket ljus. För nu närmar vi oss mörkare tider. Och då är det skönt att kunna tända lite ljus. Det är mycket mysigare än att ha lampan tänd. Här är ju fortfarande lite kaos här bak. Men det är för att jag vill inte börja sätta upp de tavlorna och sånt. Förrän jag vet vad jag vill ha här liksom. För då blir det bara massa hål i väggarna och så behöver jag spackla och bla bla bla. Och det är jobbigt. Så jag avvaktar med den delen så länge. Men det här blir ju ganska fint nu. Jag längtar tills vi har matta här. För jag vill ju ha matta under soffan. Det hade varit jättefint. Och sen då här borta har vi ju mina palettblad. Jag hittade en liten större kruka till den. Men man ser den yoghurtburken. Ja, och sen den KI-lampan. Och den har jag gjort själv. Och sen en liten vas här. Alltså jag har ont i min njure. Jag har det ibland. Men det är typ så här hugger till. Så jävla jobbigt. Nu ska vi äta middag. Spaghetti och köttfärssås blir det. Jag har ju meal preppat. Så det är det vi äter av. Kolla så gott. Den här köttfärssåsen blev verkligen så himla god. Kolla så fint ljuset. Eller ljuset. Solen lyser in här på kvällarna. Jättemysigt ljus. Särskilt sen när solen börjar gå ner ännu mer. För det blir liksom helt orange. Hallå, du ser jättearg ut. Kolla så mysigt. Det här doftljuset luktar sjukt gott också. Men jag kan typ inte hitta dem någonstans. Jag har köpt det här på Vällingeblomman. Men de är väldigt svåra att hitta. Men de luktar så extremt gott. Typ, det luktar typ som en god mansdoft. Jag tände faktiskt ljusen där bak också. Kolla. Titta så mysigt. Alltså, jag lever för det här ljuset. Det är faktiskt typ en av de bästa sakerna med den här lägenheten. Det är
ljuset. Alltså det är så fint ljus hela tiden. Jag älskar så här på kvällarna när det lyser in så här. Det är så fint och det är så fint i sovrummet också. Och det bara blir en sån här jättemysig känsla. Kolla. Kolla hur fint. Men det får faktiskt vara avslutet på den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal för fler videos. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.